Snabba givar mellan Rögles matcher just nu i tisdags Malmö och ikväll. HV71 hemma i Catena Arena. Rögles form är ett frågetecken. Två raka förluster har de och målskyttet, ja, det har inte varit det bästa heller. Bara ett mål på de senaste 6 perioderna. Det gjordes av Daniel Saar senast mot Malmö. Ja, men få upp effektiviteten, bättre avslut. Sen tror jag mycket handlar om också att få in gubbar på mål. Kolla lite video på det igår. Jag tycker vi är lite mjuka runt målet. Tar sig inte in till lite några mål görs. Så en kombination av effektivitet och det. Din egen form, hur känns den? Nej, det känns bra. Jag tycker vi skapat mycket tjejer de senaste matcherna. Men ja, lite som laget. Vi har inte fått in puckarna. Så det hoppas jag att vi kan få lite utdelning ikväll. HV71 för motståndet ikväll, ett lag som spelar med mycket desperation för tillfället för att klättra uppåt i tabellen och undvika ett kval senare i vår. HV är i förändring för tillfället, har tagit in 3 spelare den senaste veckan och skickat iväg till exempel Ryan Stoa till Djurgården. Vi får se med vilket lag de kommer till Catena Arena med ikväll. Matchen börjar 19.00, ni ser den på C More och följer den i våra sociala kanaler.